Välkomna Tech 60, ämne Kaseya 6.2. Jag tänkte faktiskt börja att bara gå igenom release notes som finns tillgängligt. Det kan vara en bra start att köra den vägen. Och om vi då tittar på release notes så har vi, jag har gjort en highlights på, ska vi se hur många blir det, 17 punkter totalt sett. Och 17 punkter så tänkte jag gå igenom här nu det närmaste cirka 20 minuter, halvtimmen. Det jag visar hur dessa punkter påverkar det som Kaseya användare. Om vi börjar med första punkten så har vi Agent Time Scheduling. Och ni kanske inte tänkt på det tidigare, men utseendet på Agent Scheduling och Audit Scheduling har sett lite annorlunda ut jämfört med resten av produkten. Man har haft en liten beige schedule-knapp att trycka på. Att tänka på här är att nu har hela den här proceduren ändrats och vi har möjlighet att om man till exempel vi tar vårt interna nätverk här så kan vi schemalägga enligt den lite mer snyggare metoden med schedule audit. Klickar man här nu så öppnas den här vanliga traditionella schemaläggaren ni känner igen i alla andra moduler. Man kan exempelvis sätta upp en audit daily. Kanske klockan 6.30 på morgonen med en timmes distribution window. Schedule. Samma villkor gäller ju att man kan köra weekly, monthly, every two weeks, liknande. Denna scheduler finns också med nu i Agent Procedures. Titta lite närmare här på Schedule Create så kan man se att exempelvis vill jag, jag kan köra Flash Player Updates från vårt Upstream Power Pack på alla Windows 7 Workstations. Jag vill att detta ska ske schemalagt varje vecka, kanske varannan vecka, kanske 6 på morgonen, måndagar. Så schemalägger man det på detta sätt. Att tänka på här är att schemaläggaren bygger på lokal klocka på maskinen, så alltså agenten kommer att schemaläggas klockan, i det här fallet klockan 6 på morgonen, datorns tid, inte Kaseya-serverns tid. Jag tänker visa framöver sen att det går att byta här, men by default så är det alltså per agent tid. Det går att byta över till att köra per Kaseya-server tid om man så vill också. Nummer 2 i listan är Quick Views. Något som har lagts till i Quick Views som ni kanske känner till, så kan man ju köra en hover över en valfri maskin vart som helst i systemet där man har en agent synlig. Den här hover över agenten kommer att öppna ett nytt fönster vi kallar för Quick View. Här har nu flera funktioner lagts till, varav det är, ni kan se att vi har ticketing, remote control, screenshot, file manager, task manager, event viewer. Men också har det tillkommit flera. Remote control, command shell, registry, editor, chat, video chat och liknande. Allt det här som ni tidigare har sett i Live Connect finns nu snabbt att komma åt direkt från den här quick view. Vad som händer nu är att om man tar en valfri maskin här och kör en quick view på och väljer exempelvis command shell, så kommer den att öppna en Live Connect och direkt hoppa in i command shell åt er. Så där är syftet med quick view. Någonting som har kommit till också som många har frågat efter är ju faktiskt rättigheter i quick view. Rättigheterna i sig har ju varit tidigare att alla har sett allting i quick view. Där har vi även
bara visa att det fungerar här. Där har vi den command shell på den datorn jag anslöt precis. Jo, det har varit by default att alla haft tillgång till allt som finns i QuickView. Som ni ser här så kan vem som helst klicka och se alla verktyg här uppe på listan. Men det är numera någonting man kan ställa in under system. Under user roles. Och välj valfri roll i det här fallet. Vi kan ta upstream-rollen i det här. Och här kan man då styra access rights genom att klicka på fliken access rights. Set role access rights. Och gå ner till Quick View. Och här kan man styra innehållet bäst man vill i QuickView. Vad administratören eller vanliga användaren ska ha rätt att komma åt i QuickView. Nästa puck är relaterad till monitor och monitor sets. Ni vet att vi har kunnat skapa definierade filter för eventlogga. Att kunna rapportera och även då agera på vissa händelser i Windows eventlogg. Detta har ju varit att man lägger upp filter för detta, antingen ignore eller agera på ett visst typ av händelse i eventloggen. Vad som har kommit nu är att tittar man exempelvis på agent och tittar på agent logs och vi tar och tittar på exempelvis server. Så kan vi här se att det har tillkommit en liten ikon framför eventloggen. Klickar jag nu på den här så kommer det att öppnas ett nytt fönster som är en guide att skapa ett eventfilter för detta. Väldigt behändigt för att nu kanske man skulle ta en maskin som hade ett problem. Vi kan ta en maskin som har någonting. Förhoppningsvis. Vi kan ta den där. Vi är inte nöjda med folder redirection policy att den inte funkar. Så att jag vill att Kaseya ska reagera nästa gång det här uppstår. Följ guiden. Klicka som ni ser så har den fyllt i event-ID själv. Man kan ta next. Man kan namnge det nya eventsättet eller lägga till det innehållet i detta till ett helt existerande eventset om man så vill. Eventseten kanske ni känner igen sedan tidigare. Det är ju ett antal samples plus några som vi levererar i form av powerpack. Jag väljer att skapa ett nytt filter som vi kallar det för text60demo. Och kör next. Ja, givetvis. Man har ju också det traditionella badet här att agera på när det händer en gång. Om det händer en viss flera gånger inom en viss tid eller om det inte har hänt inom en viss tid. Väldigt behändigt. Next. Hur vill vi agera på detta? Skapa larm, skapa ärende, kanske e-mail. Jag väljer att jag kör så här och apply. Detta nu kommer att automatiskt att slås på den maskinen man skapade filtret för. Eller för att man skapade filtret från. Så den här servern nu har det filtret aktivt när vi har skapat detta. Så här kan ni alltså sitta och jobba mot specifika servrar och skapa med enkla medel och enkla klick nya eventset som dels ska använda på den servern, arbetsstationen. Men också använda på alla andra om man så vill. Ni kommer åt den här symbolen från många olika sätt. Ni såg att vi gick in på agent logs och vi tittade och såg att det fanns en symbol här. Vi skulle rent enkelt också kunna hoppa in i en live connect och gå in på event viewer. Event viewer kommer lista upp alla event ID, vare sig det är positivt eller negativt.
Och där har ni också tillgång till hela den här listan. Så tar jag application så ser ni här att vi har ett problem. Och vi skulle härifrån kunna skapa samma typ av filter som vi nyss såg. Går vi vidare på övervakning i allmänhet så kan vi se att under monitorfliken så har vi även nu när vi tittar på alarm summary access direkt mot burken som det handlar om. Det är också en ny funktion. Ni ser att den här lilla symbolen för agentens state kommer att dyka upp allt mer i systemet överallt faktiskt. Så att vart ni än befinner er så kan ni bara markera och hålla musen över så får ni access direkt mot Live Connect eller Quick View om ni så väljer. Mot just den burken det handlar om. Och en sak att notera också framöver som ni vet är att det vi precis visade med eventloggar har ju varit traditionellt att man har gått in under alerts och därifrån valt att gå in via eventlogs. Men som ni ser så är den borta nu. Den är bortflyttad och ligger direkt i roten på Agent Monitoring. Event Log Alerts. Snabb accessbar. Slippa grotta ner genom massa submenyer. Sen har vi ju lite Live Connect-nyheter också såklart. Några som jag tyvärr inte kunde visa här direkt i webbsessionen. Däremot har jag förberett detta genom att köra lite slides. Det gäller faktiskt Macintosh. Jag testade detta på förmiddagen här nu och körde lite vanligt traditionella command från min egen Mac här. Också så har det tillkommit någonting som jag vet många frågar efter. Filöverföring via Macintosh. Som ni ser här så testade jag att föra över en PDF, tror jag det var. En demoarbetsstation var det, direkt ifrån min Mac. Utmärkt. Väldigt uppskattat. Sen har vi en puck också som jag själv tycker är riktigt häftig. Det är möjligheten att köra VPN via Live Connect. Klickar man på Live Connect så ser vi här att detta fungerar bara från en Windows måste jag tillägga. Så har man här även lagt till en Open VPN-lösning. Längst ner ser ni att ni har en möjlighet att köra VPN. Klickar man på VPN här så kommer den att försöka initiera en VPN-förbindelse mot den burken som är på distans. Vi ser att den är på väg att installeras. Under tiden vi väntar på den där så kan man gå vidare. Det har även blivit en uppdatering av hur man installerar själva plugins. Det kom faktiskt lite hotfixes nu över natten och nu stöds, i dagsläget stöds Safari, senaste version, Firefox, senaste version, version 6 faktiskt i det här fallet. De har haft väldigt snabb uppdatering. Och vi har även Internet Explorer 9 och Chrome. Så att fyra webbläsare kommer stödjas via Live Connect. Och vad som är nytt är att det ser ut så här när man installerar Live Connect. Det kommer alltså upp en pop-up första gången man öppnar sin webbläsare som på ett snyggare sätt installerar en plugin manager. En annan puck som är kul att visa är faktiskt möjligheten till VPN. Möjligheten till SSH via Kaseya-agenten. Och den här kanske vänder sig till de som har Linux-servrar som man vill komma åt via command line helt enkelt. Och framförallt kanske även då om man vill komma åt via command line på Macintosh. Så att tänka på där är att där ligger faktiskt möjligheten att ansluta via SSH i remote control-fliken av någon anledning måste jag tillägga. För att det är någonting vi har sagt till och mejlat om nu ganska så frekvent varför man lägger den där. Vår förhoppning hade varit att den låg i Live Connect och ersatt command shell i det här fallet när man ansluter via Linux. När man ansluter en Linux. Men så var inte fallet. Detta har jag laborerat med minst just nu vad det gäller att verifiera och testa.
Det mest intressanta här är att som sagt man kan ansluta kanske maskinen utan grafisk gränssnitt eller liknande och köra SSH-kommandon den vägen. Men den absoluta funktionen tycker jag när det handlar om management så är ju den VPN-lösningen att kunna ansluta nätverk in mot kunden och etablera VPN direkt från Live Connect och administrera exempelvis kundens switch, kundens printserver eller vad det må vara för någonting. Som ni ser nu så verkar det inte fungera för mig idag. Men som sagt, release candidate, den kommer att fungera med tid. Någonting som har faktiskt förenklat listningen i Machine Groups är möjligheten till, eller för, rättare sagt, minskningen av Machine Groups och Organizations. Jag gjorde en liten försök till att vara pedagogisk här innan att visa hur det kan bete sig. Om man kollar på Machine Groups i historiken tidigare så är den beroende av en organization. Och då har det ju faktiskt alla de här, både organization och Machine Group har visats i en lång lista. Vilket gör att det blir väldigt mycket lång lista i Machine Groups. Jag kan ta ett exempel här att Upstream här är en organisation. Och i den organisationen ligger det machine groups i form av demilitarized zone, headquarters, internal och så vidare. Som ni ser så listar den även upstream som organisation. Men om en organisation bara innehåller en machine group, som i det här fallet jag gjorde här, så kommer den bara lista machine group namnet och skippa organisationen. Och det är väldigt skönt. Det är ett ganska stort plus faktiskt. Då kan man ju faktiskt minska sin lista med ibland till och med hälften. För i vissa fall så har ni kanske en organisation per kund. För att se det lite mer tydligt vad jag menar med detta är att om vi går till system och kollar under manage på orgs, groups, departments and staff så ser vi att vi har två stycken organizations uppsatta här. Vi har den här test organization loop och vi har upstream. Skillnaden är att i upstream så finns dessa machine groups. Och i den här testorganisationen så finns bara en machine group. Och resultatet blir alltså då att det blir en slimmare lista enligt den här. Mycket bra. Tre puckar kvar tror jag. Nej, vi har lite till. Fem puckar kvar har vi. Någonting som har kommit till under system import center är någonting som jag välkomnar väldigt mycket när vi distribuerar ut våra procedure packs, alltså de här upstream power pack. När man exporterar någonting tidigare, så när man startar en ny export så var man tvungen att välja exempelvis vad jag vill exportera. Jo, jag vill exportera en agent procedures. Då har det tyvärr varit så att man har behövt välja allt. Jag kan namnge det först, ursäkta. Agent Procedures, Show Only Folders. Här har vi möjligheten nu att kunna exportera en hel mapp istället för att exportera skript för skript. Och det gör det ju väldigt lätt för oss att kunna distribuera ut det här till er framöver att markera bara en enda mapp så det är färdigt sen. Exempelvis skulle vi kunna säga att vi har ju Upstream Power Pack här någonstans. På U. Någonstans här. Där är den. Så skulle jag rent krasst vilja exportera den mappen nu så är det ett musklick istället för att göra en bock i rutan på varje skript som ligger i den mappen. Väldigt bra.
Gå vidare till Infocenter. Infocenter i sig har kanske inte de revolutionerande rapporterna man kanske har hoppats på i det här fallet, utan vi pratar mest om en grafisk förbättring i första versionen här och en förändring till att köra 2008 RDL Report Engine, RDL Layouts. Titta lite närmare i release notes och ser ni i beskrivningen där, och ni kan googla vidare på detta om ni är intresserade och vet exakt vad det betyder. Men att dra det helt kort är att vi behöver ha 2008 SQL Server, 2008 Reporting Services för att vara exakt, för att detta ska fungera. Vi behöver aktivera detta under System, Configure, Set URL och Reporting Services Engine, inställningar där. Och Edit på detta och bocka i den här rutan. Use 2008 RDLs. När vi väl har gjort det och har en 2008 Reporting Services så kommer resultatet av rapporten att bli lite snyggare än tidigare. Vi kan ta några typiska exempel. Titta lite närmare på en Patch Management Report. Så kan vi se att den är renare. Den är mer fokus på innehållet. Och framförallt snyggare pie charts. Proffsigt. Ser väldigt proffsigt ut. Lätt listning och enkelhet. Fräschare, renare. Tittar vi på andra typer av rapporter, som exempelvis en vanlig traditionell aggregate table, så är den inte förändrad. Det är bara rapporter som inte är beroende av webbinnehåll som förändras. Det kan ni lätt se om ni går in på en rapport och tittar exempelvis på en vanlig aggregate table-rapport. Så ser ni den att om det inte finns PDF med som val här, så kan ni garantera att den inte går att köra på det nya sättet. Och det är ett par stycken av rapporterna som är så. Det skulle kunna vara Executive Summary Report, denna rapport och ett flertal andra. Men majoriteten som är exporterbara till PDF kommer att se snyggare ut. Så tar vi exempelvis, gå vidare och titta på några andra typer av rapporter, så kan vi se vi kan ta Java där. Så är det rent och snyggt. Man har sin organisation uppe till högra hörnet. Information ifrån defaultorganisationen man gör rapporten på. Snyggt, nytt, nya typsnitt. Renare gränssnitt. Och framförallt snyggare uppställning på rapporterna. Och det kan även ses när man kollar på en disk utilization rapport, så ser vi att grafer, staplar, tabeller ser mycket, mycket trevligare ut i 3D-format. Det har kommit till en funktion under System, Orgs, Groups and Departments, där vi tidigare var. Manage. Det har kommit till en funktion som gör det möjligt för att flytta en valfri grupp direkt ifrån den här Manage Orgs, Groups, Departments and Staff. Så först och främst, det måste finnas fler än en machine group i området här. Men det går att flytta den bäst man vill till någon annan typ av organisation eller machine group i det här fallet. Det går även flytta departments på samma sätt. Och det är som sagt, villkoret är att det måste finnas fler än en departments i den department man flyttar ifrån och tänka på. Sen, vi talade i början här om agenterna och schemaläggningen, att den går på agentens tid. Det finns ett sätt här att gå in och sätta upp en default setting för hela systemet numera. Och
Som ni ser så finns det tre val nu. Vi har default value for time on scheduler. I det här fallet så ser ni att det är agent time zone och detta är någonting som kommer vara standard. Klickar man edit så kan man härifrån byta till att använda serverns time zone exempelvis. By default. Okej. Okay. Rapporter tycker jag ser väldigt trevliga ut. VPNen ser jag fram emot när den väl rockar hos mig. VPNen kommer göra väldigt mycket nytta för er ute på fältet. SSH via Linux kanske inte lika eftertraktat, men vi har några kunder där ute som sitter på Linux-lösningar. Må hända att det sitter möjlighet att kunna göra en SSH-anslutning snabbt utan krav på att koppla upp sig via VPN på annat sätt. Jag kom på en liten avstickare där givetvis att man kan givetvis, när väl VPNen funkar, så kan man ju faktiskt köra en putty-session direkt ifrån sin arbetsstation mot den burken man jobbar med. Så man behöver nödvändigtvis inte använda den interna SSH-anslutningen ifrån, kan jag säga. Men som sagt, VPNen är riktigt häftigt. Macintosh, filöverföring och även command shell till Windows ifrån Macintosh. Mycket bra. Och om ni inte har frågor så vill jag tacka för mig.